David Fjellman, har du någonsin mött så här korta anfallare? Jag hade ju några matcher sådana i Kina där. Men nej, alltså, vi visste inte vad förväntningarna skulle vara och så. Men jag tyckte, stod och pratade om det nu, man behöver inte så mycket kvalitet i lag för att det ska bli jobbigt för oss. Och jag tyckte de hade en väl organisation och de pressade på bra. Och jag tyckte de gjorde en bra träningsmatch för oss. Mm. Så det är huvudsak. Mm. Ja, det såg lite parodiskt ut. De hade ju två killar som var väldigt korta. Från läktaren såg de ut som 8-10-åringar. Nej, men alltså, jag möter nästan heller stora. Så man får lite grepp om dem. Så för personligen så var det bra träning att få möta lite kortare och snabbare. Ja. Många byten idag, men du spelar nu närmare 70 minuter i alla fall. Vad ditt intryck av matchen och... Vad säger försvarsspelet åtminstone då? Jag tyckte det var skönt. Jag tyckte vi tog ett steg till. Det har varit lite blandat och så i försången. Men jag tyckte det har blivit bättre och bättre på träningarna och även nu matcherna med. Det var nollan sist och då fick vi släppa ett när vi var en man mindre. Då. Men jag tycker det blir stabilare och jag tycker vi får ihop lite mer med mittfältet. Det hänger ihop lite bättre. Och vi har mer att jobba i vårt pressspel och... Så det finns att göra, men vi är på rätt väg. Mm. Man hörde ju kommunikationen här nu med två nya brassar, eller en i taget var de inne i alla fall. Jag tror Davor använder väl tre olika språk för att kommunicera med backlinjen. Ja, Davor gör det bra. Vi behöver det. Det är bra att vi kan olika språk. Ja. Jag försökte få in en right och left och me and you idag, så ska vi bygga på det vidare. Första intrycken av Brita då? Brito? Nej, men både han och Vito har jättebra intryck. Mm. Det står jag inte och säger bara för att säga, utan de kommer in med ett härligt go och man märker verkligen att de är tacksamma för att vara här och de ger allt. Och jag tycker han spelar 75 idag eller vad han gör. Och bra, stabil och lugn med bollen och ligger ändå bra liksom, i positionsspelet med. Så. Mm. Nej, det är kul att se att de kommer hit och gör det bra. Mm. Ni åker hem först nästa onsdag. Börjar få någon hemlängtan eller? Alltså hade det varit förra året när jag inte hade ett barn så hade jag sagt nej. Men nu har jag en ettåring så ja, lite. Mm. Även fast jag älskar att vara på träningsläger och bara gå in i bubblan och gnugga fotboll. Så vi har det bra. Mm. Vem delar du rum med? Imad. Perfekt. Ja. Lugnt och fint. Det är bra.